halvhårt pingisslag bara. Do it! Maila det då till mig. Fan, inte visste jag det där! Kan man dricka champagne? Jag trodde bara man skulle servera flaskorna. Niklas, Ja. maila det där. Jag är så varm och svettig så det går inte att stänga av kamerajäveln. Du bara så här. Nej. Va? Jag måste... Okej. Det är bra. Tack.